Hej hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt annonseringsvideo på min kanal. Och idag jag ville bara berätta att fredag, och det innebär som sagt fredagsstream klockan 18.00 på min kanal. Så ja, jag hoppas vi ses där. Så får ni tumma upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi nästa video. Om inget annat ikväll, så ni får ha så bra så länge. Hejdå.